Den var fin när den trötta. I början av juni så var jag med under Hannes, min klasskamrat, fångades ut där på blanka 3 kilo. Efter det var jag alldeles tagen av denna vackra fisk, och därför bestämde jag och Per Olofsson att även vi skulle fånga sådana varelser. Timmarna tickade sakta fram och ingen sutare ville nappa på våra beten. Istället för att bara sitta på givakt så tog vi vara på tiden och metade sarg. Även det en vacker fisk. Då visade sig att Gustav var en riktig kung på det fisket. Natten anlände och tystnaden var ett faktum. Det andra hade krupit in i sovsäcken när jag fortfarande vakade över våra spön. Det började ljusna och under de tidiga morgontimmarna kom det vi väntat på. Äntligen!